Jag heter Johanna Syrén, jag är fotograf och bildredaktör. De här bilderna är en samling bilder som jag har tagit sedan många år tillbaka. Jag är väldigt fäst vid staden New York. Istället för att de här bilderna ska skräpa i byrålådan så har jag samlat ihop alla och gått igenom och gjort ett urval och tagit fram en kollektion New York-bilder som jag kallar för iCam New York. Och här på konstrundan så visar jag ett urval av den kollektionen.